Jaha, då bör vi snart komma in i december. Så därför ska jag testa den första julmusten. Och det blir då Latitude 65. De har gjort en julmust de kallar Nordpolen. Ja, det ser ut som julmust. Så det är då så här, det är en julmust som har 180 milligram koffein. Den är sockerfri och den är kolsyrad. Det var 2 stycken för 26 på Coop. Den luktar och smakar julmust. Någonting som inte fungerar, det är sukralosen. För den har precis som stevia en vana av att smaka beskt. Så att eftersmaken, den är inte julmust utan är den här beska sukralos och stevia-smaken. Så att det verkar som att julmust behöver socker. Men i och för sig så kan man ju faktiskt ta apotekarnas julmust och den går ju att dricka light. Så att jag menar, det verkar inte som sukralos som funkar som sötningsmedel i just den här. Så därför så hade det varit socker så hade Nordpolen varit 5, men med sukralosen så blir det en svag 3. Latitude 65, Nordpolen, julmust, sockerfri.